under vatten för båt. Ja. Det går det också. Jag tänkte bara göra det ett tag, sen tog vi ett annat. Men allvarligt, du var nästan uppe, Henke. Henke Sundberg, wakeboard, försök 3. Klar! Då kör vi! Jobba, jobba, jobba! Nej, det är inte svårt, kille! Det är tur han har våtdräkt på sig, så hur många försök på mig innan bryter. Ja, jag kommer att lägga i länge. Klar då! Tro det! Jobba, jobba, jobba! Woo! Blanke! Bakar det kroppen? Utan övervågen? Nej. Fuck it!